Ja, vänta. Hej, skeleton. Kom tillbaka. Hej. Åh, där är en... De tar skada av vatten, Endermans. Gör de? Ja, den dog när den slog i vatten, en Enderman här. Och de går omkring och flyttar på block. Det ser läskigt ut. Där är sjukt mycket skeletons. Ah, shit, nej, jag vill springa. Ah. Tror du han har ökat mob limit? För det känns nästan så. Ja, det känns så. Ni, eller det känns som att du spånar snabbare. Antagligen. Han har kanske minskat liksom stället som du vet innan. Du måste ju vara 25 block för att, ifrån för att ett monster ska kunna spåna. Du vill ju skada en pil i normala fall. Jag vet inte, men det tar typ 3 hits för att döda en. Ett monster. Jag tror du bara tar 2 nu om du skjuter med en helt fullt laddad pilboy. Ja, jag har pilar! Det var en spindel här borta. Åh! Det här ser awesome ut! Nej, jag missade. Jag fick 2 stycken. Du, man blir så bakknuffad. Om du typ så parerar samtidigt som den slår så blir du bakknuffad. Åh, det här är... Helt awesome! Ah, det här ser helt buggat ut. Måste göra en pilbåge. Om du slår och parerar så blir det typ en väldigt konstig rör. Oh. Dink. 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 Oink. Oink. Alltså syns inte att man parerar, det är synd. Jag tyckte det var för att parera. Alltså Enderman var inte särskilt läskiga. Nej, alltså jag... De går inte ens på när man tittar. Nej, jag vet. Och de verkar väl liksom fridfulla. Och den här har växt till 4, Johan. Va? Den här är på 4. Vi måste odla massa saker också. Vad kan man odla? Du kan odla pumpor. Ja, vi måste hitta pumpor. Fast du odlar inte pumporsor, utan du måste hitta pumpafrön. Hur gör man det? Det hittar du ju såna här... Dungeons? Nej, såna här... NPC village. Nej, vad heter det? Abandoned mine, kanske. Ja! Så det är därför jag vill hitta det. Var är du? Åh, jag har 2 endermans här. Come on, I'm going to fight them. Vi måste hitta ett abandoned mineshaft. Vi måste verkligen ner. Och kistor öppnas också. Alltså det ser så fruktansvärt snyggt ut när du öppnar kistor. Ha, jag måste göra en kista. För det är en sån, du vet, alla animationer i Minecraft är ju väldigt såhär, liksom, inte särskilt animations... Nej. ...aktiga. Till exempel när du öppnar en dörr, det är ingen animation till det precis. Det kan vara en ny. Det vet jag inte. Men i alla fall, nej, det är den. Jag kan slåss mot en creep rätt bra nu. Ja, jag vet, de dör enklare. Nej, men alltså bugggränsen. Du vet, ja, jag vet. Det funkar bättre ja, nu. Ja, men du kan bara slå dem på 2. Nej. Ah, shit, jo, det kunde jag. Om man träffar huvudet kanske. Ja, jag slog dem. Jag kan critical hitta det. Endermans dör av solsken, vet vi nu också. Fräckt, jag är väldigt död. Vart tog du vägen? Jag är här uppe. Ja, du är där. Här kommer jag. Nom, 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 nom. Nu måste jag sticka iväg och hitta ett abandoned mineshaft. De finns oftast vid raviner. Okej, jag vill ha en iron pickaxe. Vänta, eller jag ska göra en pilbåg. Har du en workbench? Ja, jag har en workbench. Bop. Har du järn? Nej. Du tar med dig den så går jag bort och kollar om jag kan hitta en sån här ravin. Alltså det här berget ser bara för fräckt ut. Ser du? Det liksom går ut så. David, ser du? Ja. Det är berget där borta. Det liksom går ut. Det går liksom upp mot och sen så går det ut. Det måste vara en ny typ struktur. Hur berg bildas. Och jag älskar den. Åh, animation på pilbåge! Ja! Har du inte testat det för nu? Nej, jag har inte haft en pilbåge. Ah, du fick det nu, ja. Ja. Vad tror du hade det?
Hur långt tror du jag kan skjuta? Och man blir så lite i zoningsmode också. Ja, jag vet. Det blir liksom smalare så. Mm. Och du, en till grej du kan göra om du klickar på escape och klickar på options, så ser du att det står FOV. Där det står under music och, eller under invert mouse menar jag. Ja, jag har lera. Där står det FOV. Om du ökar den, då blir det helt, då ser du typ längre åt sidorna, men det är fruktansvärt störigt. Det är field of vision heter det. Eller ja, jag tror det står för det. Nej. Man kan inte äta samtidigt som man simmar. Jo, kan man. Jag har fullt med liv. Ah, okej. Okay. Jag har fullt med liv, du kan inte. Nej. Det finns sjukt mycket clay och nu finns den på botten av havet. Jag vet, det finns på botten av havet. Vilket är väldigt bra. Det är lite störigt att man, om du trycker på W två gånger så börjar du sprinta för att... Det gör du ibland när du liksom stannar upp och så för att hacka någonting och sen så börjar du gå igen och då så ibland så börjar du sprinta. Det är lite störigt, men man kan väl fixa det så att du typ måste hålla in skift. Shit, jag kommer drunkna. Kommer du? Jag klarar mig. Nam. Oj, vad mycket kycklingar. Alltså allting måste spåna i större antal. Jag vill se en kyckling springa. Jag hittade en underjordisk canyon. En underjordisk? Mm. Jag tittar mig. Titta. Jo. Oh! Vi måste ner. Hur vi tar oss ner. Ser du Bry? Ser du det lyser från lavan? Jag vet, det är det nya ljussystemet, jag sa ju det. Jag gräver oss ner. Nej, vi gör det på det. Vi gör det the American way, David. I do the Swedish. Alltså, om du bara har full matmätare. Mätare. Då spelar det ingen roll. Här var kol också. Här är järn! Åh, vad mycket järn här finns! Här finns asmycket järn! Kol är inte lika mycket längre. Det spånar mycket mindre. Shit, vad... Det skiter väl jag i så länge det spånar mer järn än kol. Mm. Eller ja, det gör det inte, men det spånar... Åh, så himla mycket järn! Jag ska göra lite facklor åt oss. Jag har facklor. Alltså det här nya light-systemet är bara så awesome. Du tog med dig workbenchen va? Ja. Mm. Vi kan smälta järn nu. Jag har 11 järn. Och så kan vi koka lite mat också. Jag hur mycket kol har du? 7. 7, ja, det var inte så mycket. Men jag gjorde nästan allt i facklor för jag har 52 facklor. Aj då. Men vi kan hitta mer här säkert här. Ja, vänta. Jag gör min egna spis så kan du ha din spis. Nej, gör du? Ja. Okej, det är slut alltså här nu. Men det är slut här nu. Min mat. Det är slut nu. Okej, men jag tänker ändå fixa till en kyckling. Mm. Okej, jag gör den. Och så ska cobblestone texturen är annorlunda. Nej, det är den inte. Jo. Nej, den enda du ser på en skit. Men den ser annorlunda ut i inventoriet. Gör den? Eller ser bara därför vi har kört med vårt. Ja. Oh, jag kommer på kyckling! Man kan inte grilla kyckling. Kan man inte? Eller man får inte... Nej. Man kan inte grilla kyckling, vad är det här? Kan man grilla biff? Nej. Kan jag grilla trä? Nej, det kan man inte ändå. Men jag borde kunna grilla sig. Jag kan inte grilla. Ja, det måste ha typ buggat sig. Okej, man kan inte grilla saker. Ja. Blir du också disconnectad? Ja, det var nog det.
Just det, man fick inte smälta saker. Det sa Simon Lewis. För att ugnar funkar inte och det kraschar server. Så... men jag spelar nog fortfarande in. Vänta, vi ska se. Men vi får ju bara joina igen. Ja, jag måste starta upp servern igen. Så... japp, det borde funka nu. Ja. Okej, okay, så vi får inte smälta saker. Nej, ta bort ugnen, vi gör oss av med den. Innan den... Här har vi trash. Mer problem. Ja. Trash hole. Nej, skit, min spade. Kasta in min spade. Åh, ja. Oh, här är ännu mer igen. Vad hittar du igen? Ja, det var i väggen där, det är inte där nu längre kan jag säga det. Kan jag också få lite arg? Nej just det, vi kan ändå... Vi, jag tänkte slänga bort det och så ger jag mig det i ingots istället. Så tror jag att jag gör så. Ja, för att det ska kunna hända någonting i den här Let's Playen. Ja, eller typ, vi testar... Nu översvämmar jag det. Nu översvämmar jag allt mer. Eller mer vatten. Tog du workbenchen? Nej, men det är ingen fara. Jag måste hämta workbenchen. I must find workbenchen. Vad ska vi se. Johan, det är the almost holy workbench. Ja. Vad ska vi se. 265. Vänta, hur mycket järn har jag? 15. Man kan till och med äta samtidigt som man simmar. Vänta, jag ska se om det finns några nya kommandon. För man borde, man ska ju... Ja! Här kan vi se! Jag kan gå in i... Game. Jag kan gå in i creative mode. Men sluta David. Seriöst. Kan jag det? Vadå? Oppa ja, mig. Om du, va? Oppa mig. Nej, det är inte det. Utan du. Du går in i. Som. Mode. Vänta, ha, jag hittar en undervattnisk grotta. Game mode. Hallion. Jag har hittat en undervattnisk grotta, Johan. Åh, titta! Jag har gått in i creative mode. Men jag har en undervattnisk grotta. Ja, det var ju den grottan som var... Den är skitstor. Här kanske du kan hitta lite abandoned mining. Ja, men jag är... Alltså jag hugger bort alla block med ett klick. Och jag kan få exakt vad jag vill. Va? Så då? Genom att jag är i creative mode. Ja, men hur kan du få precis vad du vill? Vänta, vi går lite creative mode. Kan du flyga? Ja, det kan. Du dubbelhoppar. Alltså, du trycker på spacebar 2 gånger. Mm. Hallium, 0. Så. Nu är jag nog normal. Bara kan jag skriva på Tarium 1? Nej, game slash game mode Portavium 1, så går du in i creative mode. Titta här liksom. Det är hur mycket kol som helst. Kol! Kan jag få iron pickaxe? Ja. Vänta. Iron sword. Vänta, ska jag. Det är sånt varmt ljus från facklor.